Så fort de sätter sig på knä då osäkrar de sina vapen och riktar dem framåt i terrängen så att de snabbt kan avge eld då mot eventuella fiender. Så när de reser sig upp då säkrar de vapnen och går framåt. Så fort de sätter sig ner igen då osäkrar de och lägger fingrar på avtryckaren. Mm-hmm.